Debatten om AI, artificiell intelligens, har varit superhet på sistone. Inte minst på grund av den amerikanska språkmodellen ChatGPT. Den har både hyllats för sina obegränsade möjligheter men också varnats för som en nästan okontrollerbar teknik som vi borde bromsa utvecklingen kring. Ja, hur omvälvande är AI-utvecklingen idag och hur kommer den påverka arbetsmarknaden? Det ska vi prata om idag. Välkomna hit, Daniel Gillblad, forskningsansvarig på AI Sweden och AI-forskare på Chalmers. Tack så mycket. Och Paula Fagerlund som är utvecklings- och innovationsansvarig här på Arbetsförmedlingen. Tackar. Om vi börjar med detta ChatGPT, vad skulle du säga, Daniel, hur omvälvande är den teknologin? Den är väldigt stor. Det är väldigt svårt att säga när man är mitt uppe i det, men jag skulle säga att vi är mitt uppe i en revolution utav vad den här typen av teknologi kan åstadkomma. Och också då vilken typ av påverkan den kommer att få på jobben och arbetsmarknaden. Vad säger du, Paula? Ja, men den är inte bara stor utan den är också så tillgänglig för alla. Alltså från barn till äldre kan hantera. Det är ju som att jobba med Google lite grann, Google-frågor och så. Mm. Så, att, så tillgänglig, vilket har gjort att spridningen också har gått så fort till allmänheten. Mm. Nu har ju många techprofiler världen över varnat för den här utvecklingen. Att det går just så fort och sagt vi borde bromsa utvecklingen helt och hållet i ett halvår. Mm. Är det rimligt? Väldigt, väldigt svårt. Det är väldigt, väldigt många människor nu som vet att det här går att göra och som vet ungefär hur man ska göra det. Så att koordinera ett stopp över hela världen, det tror jag nästan är i praktiken omöjligt. Håller du med? Absolut. Mm. Speciellt eftersom vi har väldigt olika syn på vad vi ska använda AI till runt om i världen. Ja, det ska väl sägas att ChatGPT är ju en form av väldigt avancerad AI-teknologi och en öppen tjänst som vi har varit inne på. Men AI används redan i många andra former och också i många verksamheter runt om i Sverige. En region som ligger i framkant är Region Halland där AI sedan många år är ett verktyg för att förbättra vården. När då den här AI-lösningen hittar en misstänkt propp i lungan så får vi fram en sån här bild när den då flaggar och belyser det området som vi som röntgenläkare då ska titta närmare på. Och då tar vi egentligen upp våra bilder och gör vår egen bedömning. Håller vi med om fyndet eller inte? Och tidigare så hade vi kanske en svarstid på 4-5 dagar innan det var någon röntgenläkare som tittade på bilderna. Men nu flaggar den här AI-lösningen då för en misstänkt propp i lungan. Och vi kan medan patienten väntar kvar på röntgenavdelningen titta på bilderna, göra vår bedömning och patienten kan hänvisa till mottagningen och få en tidigare diagnos och tidigare behandling. Men att tekniken skulle innebära slutet för röntgenläkare tror inte Viktor. Det var det många som gissade när bildigenkänning blev stort för ett par år sedan. En AI som i det här fallet då att leta lungproppar är bra på en sån specifik uppgift, men att sedan göra en sammanhållen bedömning och sätta in sitt sammanhang till den enskilda patientfallet så behövs det fortfarande en röntgenläkare som gör den bedömningen och kommer fortsätta göra det inom en överskådlig framtid. En eldsjäl för att implementera AI vid Hallands sjukhus är Marcus Lingman, överläkare och strateg vid Hallands sjukhusledning. Han håller med om att AI kommer inte ta över våra arbeten. Nej, särskilt inte när det gäller AI i vården. AI i vården ligger väldigt långt ifrån det som vi ser i science fiction-filmer. Det är inte robotar vi pratar om. Och det är inte heller intelligens i någon slags mänsklig bemärkelse. Artificiell intelligens och de datorer de befinner sig i har ju ingen egen vilja. De gör inga värderingar, de har inga åsikter. De gör bara precis det de är programmerad att göra. Själva AI är fortfarande bara ett datorprogram. Att likna vid matematik som gör det man säger åt den att göra, förklarar Marcus och framhåller vinsten med en outtröttlig AI som går att programmera för att se mönster i komplex information som finns i till exempel långa texter och bilder. Då kan matematiken räkna ut åt oss att här finns ett mönster, visa det för oss och det mönstret kan sedan användas för att förutspå saker. Om din hälsa eller om hur vården kommer att fungera eller så. Så att det är matematiska verktyg helt enkelt. Specifik information om varje patient kan minska behovet av vård som en del av en lösning för att klara sjukhusets bemanning då vi lever allt längre och vårt vårdbehov ökar.
Men våra arbetsuppgifter kommer med all sannolikhet att förändras, menar Marcus. Framförallt när det gäller innehållet i våra arbetsuppgifter. Det maskiner aldrig kan ersätta eller ska få ersätta, det är ju det här med värderingar och prioriteringar. Vad är viktigt för dig? Om vi tar en läkare till exempel, så ja, den läkaren kanske inte kommer att behöva vara en faktabärare i samma utsträckning som man är idag. Men däremot en faktavärderare, allt sånt där som hör människan till, det ska inte maskinerna ägna sig åt. Det ska vi som människor bestämma över. Ja, läkarna kommer inte försvinna, men de behöver kanske inte vara faktabärare på samma sätt, säger Marcus Lindman. Håller ni med? Absolut. Den här typen av verktyg utvecklas konstant och kan inte automatisera allt, men ge ett otroligt bra stöd. Är det någon slump just att vården har legat, Halland är väldigt i framkant, men många regioner jobbar med AI-lösningar inom vården. Är det en slump? Alltså, hela läkemedels- och vårdbranschen är ju forskningsbaserad och det är ju där AI liksom först har landat. Så nej, det skulle jag väl inte säga är så förvånansvärt. Det som är roligt är ju att se den här kraften av stöd man kan få som läkare eller röntgenläkare eller sjuksköterska framöver. Så nej, det är nog inte så förvånande. Tänk. Mm. Kort bara, vi pratade ju inledningsvis lite om ChatGPT, en fantastiskt kraftfull teknologi. Och nu pratar vi om en annan typ av AI i Halland. Om du skulle jämföra dem, hur låter det då? De är väldigt olika och de opererar på väldigt olika skala. En viss typ av AI kan man bygga med ganska enkla metoder. Ibland inte ens särskilt mycket data. Den blir ganska robust för en väldigt specifik uppgift. Det ChatGPT gör är att använda mycket mer data, en mycket mer komplex modell för att utföra uppgifter som vi kanske inte ens kunde tänka på innan att den skulle kunna svara på. Och här finns det en skalskillnad som är jättestor. Okej, det kan vara bra att hålla det i minnet. För vården så förstår man ju att AI kan hjälpa till att lösa en del av den kompetensbrist som kommer finnas och som finns redan idag. Men om ni skulle titta lite framåt, vilka typer av yrken tror ni kommer påverkas mest av AI-teknologin framåt? Ja, men jag har tre områden jag tittar lite grann på. Det ena området så är egentligen två tunga informationsyrken. Det är ju juridik, alltså jurister, och det är lärare. Det är mycket information, man går i skolan i flera år. Här tror jag verkligen att arbetssättet för lärare och jurister kommer att förändras. Och sen så har vi ju det vi inte trodde AI skulle lösa från början. Det är ju de här kreativa yrkena. Vi har alltid sagt att det är människan som är kreativ. Ja, men allt ifrån poesi till konstverk och så. Men nu är vi ju här. Vi har både text till text, men vi har också text till bild. Så hela, ja, men vi pratar reklambranschen, så de kommer ju få fantastiska verktyg framöver. Så utmaningen kommer ju vara att lära sig att använda de här verktygen. Mm. Så jurister, lärare, kreativa yrken. Är det någonting, håller du med? Någonting du vill addera? Absolut. Just kognitivt arbete, kunskapsarbete, kreativt arbete kommer att förändras i grunden. Mm. Särskilt när den här typen av modeller inte bara hanterar text eller bara bilder eller bara video, utan allting på en gång. Mm. Och till och med kanske kan interagera med andra tekniska system och sånt där på ett väldigt naturligt sätt. Men det kunde vi kanske inte riktigt se komma för 10 år sedan. Så utvecklingen går väldigt, väldigt snabbt. Ja, och nu är ni insatta i det här på olika sätt. För en vanlig dödlig så tycker man att det har skett som en explosion. Har den här tempot utvecklingen förvånat er? På ett sätt så det är alltid svårt att gissa hur saker och ting ska utvecklas. Och det här är liksom nästan en sån här exponentiell tillväxt. Och när man står i början så kan man säga att det är nog det. Men man blir fortfarande, tycker jag i alla fall, som AI-forskare förvånad över hur fort det går med den här ökningen i kapacitet. Vad säger du? Ja, men jag håller med. Jag har nästan gått och väntat på den här hockeystick-delen. Den kommer. Mm. Och jag tror att vi kommer ha sådana framöver. Och så nu, försöker vi bromsa nu med olika verktyg. Och sen så kommer vi komma liksom till en ny hockeystick. Men det går väldigt fort nu. Det förvånar dig lite ändå också? Ja. Mm.
Det är skönt. Vi dödliga är inte alldeles ensamma om detta. Ja, diskussionen om hur AI kommer påverka arbetsmarknaden har pågått länge. För 10 år sedan så fick den svenska Oxford-forskaren Carl Benedict Frey väldigt mycket uppmärksamhet när han i en bok beskrev hur AI förmodligen skulle ersätta hälften av alla arbeten. Idag pratar han dock kanske lite mer om hur arbetsmarknaden behöver anpassa sig till utvecklingen. Jag tror det är fortfarande väldigt många yrken som kommer bli automatiserade som vi pekade på då. Inte minst inom transport och logistik som inte materialiserat ännu. Men vad vi ser med generativ AI och teknologier som ChatGPT är att mycket mer kreativa yrkesgrupper, mycket mer yrken som centrerar på social interaktion, som har en viss consumer service eller sales-komponent, blir mycket mer påverkade. Det betyder dock inte att de yrkena kommer bli automatiserade, utan vad som snarare händer är att det blir enklare att utföra dem. Så många mer människor kommer jobba inom serviceyrken till exempel och kanske känna av den ökade konkurrensen, dock snarare i reducerade löner. Men det kommer inte nödvändigtvis betyda färre jobb, i alla fall på kort sikt. Mm. Ja, men det går ju ganska fort. Alltså, hur behöver arbetsmarknaden i sin helhet anpassa sig för att hänga med i den här snabba utvecklingen? Jag tror vad som är ganska klart är att journalister, akademiker, jurister och läkare som använder AI kommer ersätta jurister, läkare, akademiker och journalister som inte använder AI. Så vad vi måste se på arbetsmarknaden är naturligtvis att vi utvecklar de förmågorna som krävs för att hänga med den här rasanta teknologiska förändringen. Mm. Alltså, du jobbar ju med forskning och i forskningen ingår det att hantera stora mängder data. Kan en sån som du ersättas av AI? Kanske någon gång i framtiden, men som det är just nu så krävs det till exempel för ChatGPT en prompt för att komma på någon ny form av idé. Det krävs även någon form av modifikation oftast till den output som produceras. Så att just som det är nu så är det ett väldigt hjälpsamt verktyg. Men det kommer inte ersätta mig i de arbetsuppgifter jag gör nu. Det kommer dock att göra mig betydligt produktiv, mer produktiv. En stor skillnad blir de som jobbar med AI och de som inte jobbar med AI, lite som ni var inne på. Är det det man kan se framför sig, Daniel? Ja, det tror jag absolut. Jag menar, ingen, inte ens forskare och så vidare, kommer att jobba utan AI i framtiden. Det kan jag inte tänka mig. Det skulle vara som att en forskare idag jobbade utan att söka på Google efter forskningsartiklar och så vidare. Utan det här kommer att påverka alla jobb helt enkelt. Kanske betonar på lite andra egenskaper hos dig då som person helt enkelt. Eftersom och vad skulle det kunna vara för egenskaper menar du som blir? Väldigt mycket då att ta rollen utav en bredare och solitt grundad världskunskap, om man säger som så. För det är fortfarande ganska svårt att återskapa i den här typen av modeller. En sund förnuft och en typ av bred grundkunskap som innefattar väldigt, väldigt mycket. En annan syn kanske på utbildning till och med? Ja, men jag tror att ämnen som källkritik, samhällskunskap, de kommer få en helt annan utformning. Jag tror människor från ganska tidig ålder behöver börja preppas för att kunna klara av att jobba med AI idag. För det är ju en tröskel, precis som man sa i inslaget, man behöver förstå hur man ska fråga ChatGPT för att få bra svar. Så ja, jag tror att både liksom grundskolan men även skolor som kommer sen, alltså komvux, högskola, det är civilingenjörs, även där, tror jag kommer behöva förändras. Mm. Vi hörde Frey prata här ändå om vissa yrken som han såg nog kommer att automatiseras, kanske delvis är på gång redan, transport och logistik. Betyder det att de enkla jobben, om man nu får beskriva det som det, som kanske inte kräver lång utbildning, kommer bli färre i framtiden? Vad tror ni? Färre eller annorlunda? Jag har svårt att avgöra det just nu. Mm. Men, Jag håller med. Det är kanske lite förvånande att vi nu kan automatisera en viss typ av kunskapsarbeten som vi kanske inte trodde för 15 år sedan att vi skulle kunna förändra. Men vi har fortfarande svårt att till exempel robotisera vissa typer av arbeten som kommer att behöva göras i väldigt stor omfattning. Det är väldigt svårt att låta en robot springa runt på ett sjukhus och bädda sängar och ta hand om människor. Och det
det kommer att vara så ett bra tag till, helt enkelt. Så den mänskliga interaktionen, det är långt bort att en ChatGPT kan ersätta? Helt och hållet ersätta, ja. Och viss typ av manuellt arbete, gärna i kombination med andra människor och så vidare. Det är inte lätt att ersätta. Men betyder det här också att man kanske måste tänka lite annorlunda också på vad man utbildar sig för? Om det tidigare var en framtidsbransch att bli jurist och sitta och ta betalt per timme, så... Ja. Kanske det där blir nya ställningstaganden, eller vad tror du, Paula? Ja, men jag tror definitivt att vi måste titta på livslångt lärande på ett helt annat sätt. För att även om jag blir jurist idag så måste jag ändå fortbilda mig hela tiden. Och att bara några år framåt så tror jag verkligen att vi hela tiden måste... Det är den här påfyllningen, för det går så fort, och det vi behöver lära oss är ju just att hur vi jobbar med AI som kompis, våra kollegor och så. Det blir våra nya kollega. Så jag tror att hela utbildningstänket kommer att förändras. Vårt livslånga lärande kommer att bli ännu viktigare. Kommer behöva förändras. Ja. Men ibland kan man också känna lite stress över att hur ska jag kunna angripa sådana ämnen som AI? Vad måste jag kunna? Hur ska jag kunna förstå algoritmer? Mm. Jag vill lägga sig under en sten och bara känna att det kommer aldrig gå. Vad skulle du säga är... Vad måste jag förstå det där egentligen? Egentligen så tror jag att det absolut viktigaste är att förstå verktygen som vi faktiskt använder och interagera lite grann med dem. För även om vi som forskare kanske förstår vissa tekniska saker, så förstår vi, om vi tar ett exempel som ChatGPT, vi förstår inte helt och hållet varför den gör vad den gör i alla lägen. Det är fortfarande svårt att förstå, men man kan få erfarenheter av att använda den här typen av verktyg i sin vardag eller i jobbet och så vidare, och lära sig på det sättet. Så lite learning by doing? Ja, absolut. Utforska och testa? Ja, verkligen. Vad då får man lite grann magkänsla. Nej, men jag håller med om det, men jag skulle vilja addera att jag tror också att vi i alla våra yrken behöver börja fundera lite mer kring de etiska förhållningsregler vi ska ha på företag och organisationer när vi använder AI. För det här med att lära sig verktygen, det är essentiellt, det måste vi göra. Men vi måste liksom vara lite nyfikna på var kommer informationen ifrån, vad är det för data? För just nu sitter vi ju faktiskt och matar ChatGPT med massa ny data, alla som försöker hacka och alla som så här. Just den här, vad är det för data som finns, vem är det här verktyget och vart tar informationen vägen och sådär. Om vi nu har spritt vår data över världen i alla sociala plattformar, så kanske bra tillfälle att tänka till att ska jag verkligen beskriva hela mitt liv för världen? Ja, men det är ju upp till en själv. Vissa tycker ju det inte är ett problem överhuvudtaget, men man måste ju liksom ändå förstå att man gör ett val. Till sist då, ska man vara orolig eller ska man ha en slags skräckblandad förtjusning inför artificiell intelligens? Vad säger ni? Jag tror det senare faktiskt. Jag tror att det kommer att väldigt många jobb kommer faktiskt att bli roligare att genomföra med den här typen av verktyg och de verktyg som vi ser är på väg, helt enkelt. Sen blir det helt ny typ av uppsättning verktyg att förhålla sig till, helt enkelt. Alltså, skräckblandad förtjusning, är det vad du känner? Ja, men faktiskt mycket mer än någonting annat. Det jag tänker är just det här att verkligen också förstå vad vi ska göra med... Debatten måste finnas på flera nivåer än vad den gör idag. Men mer tjusning än skräck, tror jag. Det låter lovande. Jag tror vi stannar med det. Tack så mycket för att ni var med och pratade idag. Och tack så mycket för att du har tittat.